Det är dags för ytterligare ett avsnitt av Aktiesnack med Affärsvärlden. Denna gång gästas jag av Daniel Zetterberg som är analytiker. Han har med sig spelbolag. Det blir fullt fokus på Embracer, Stillfront och G5 Entertainment. Riktiga kursraketer allihopa har varit obotligt populära bland många sparare. Men Daniel har med sig både då ett köp, en sälj och en neutral på de här tre aktierna. Vilken som är vilken, ja, det får vi ju se under avsnittet. Men nu, nu kör vi igång! Vi börjar och skicka med spelbolaget Embracer. En riktig kursraket. Eller hur Daniel? Jajamensan, det får man ju säga. Det är ju, de har gått över 20 gånger pengarna här sen noteringen. Så det är en fruktansvärd framgångssaga. Ja, det får man verkligen säga. Ja. Och jag tänker så här, hur, hur ska man se på Embracer? För många tänker att det är ett spelbolag och det är det ju. Men det är ju lika mycket en serieförvärvare. Alltså, de mm. köper ju bolag. hela tiden. Precis. Det är ju nästan... Det, är ju det som är affärsmodellen på ett sätt. Det här har ju, liksom, det har ju växt något enormt, och i dag har man, liksom, man har liksom sex stycken underkoncerner med en massa interna spelstudios och flera tusentals utvecklare som släpper mängder av spel. Så att det, här, det har blivit nåt mycket större än vad det var vid noteringen. här. Ja. Och... Eh... Jag tänker liksom att man får definiera dem efter dels då den tillväxt de här underliggande bolagen skapar, alltså alla spelen. och alla användning. Men det är också alla de nya bolagen de kommer att köpa upp. Mm. Det är ju det någonstans investerarna förväntar det är ju det sig. Det som gör det så svårt att titta på, ja. på, på de här bolagen. Därför att... Man kan ju liksom nästan lägga ner ett heltidsjobb på att försöka förstå en bracer som det är. Idag. Ja. Men nästa kvartal då har det kommit ett gäng nya förvärv och då är det liksom, får man börja om från början. igen. Ja, att, eh, du sitter ju ändå och följer de här. Ja, du gjorde ju en analys på Affärsvärlden ja. den 22 maj. Ja, och sen dess har det ju hänt väldigt mycket. Ja. Eh, vi hade ju ett köpråd, då, aktien är upp rejält sen dess. Eh, men senaste rapporten, här, då slog man ju till med åtta nya förvärv. Det är helt... Eh, jag vet inte om det någonsin har skett någonting Nej. i den stilen någonsin förut. Så att, och då är jag liksom tillbaka till ritbordet igen och försöka förstå, aha, vad är det här, vilka bolag är det man har köpt? Och, och, och lite så kokar det liksom ner till att man måste ju lita på ja. att Lars Wingefors, eh, som är vd och, och grundare till det här bolaget, att han köper rätt grejer och till rätt pris. Mm. Och så vidare. Det är liksom det som det mycket kokar ner i när man tittar på en ja, för Än så länge har det varit väldigt framgångsrikt. Mm. Sen är det inte alla förvärv som har kanske utvecklats liksom extraordinärt. Men väldigt många har gjort det ja. Men det är ju inte alla serieförvärvare som alltid lyckas. Utan Förr eller senare kan man ju springa på den här växtverken, mm. man är lite för stor. Några segment eller delar börjar ta lite för mycket tid och energi, mm. kanske inte levererar i linje med förväntningar. Nej. Det har ju hänt många gånger förut i liksom en massa andra sektorer, ja. att man har de här förvärvsfantomerna som ser ut att kunna gå liksom hur länge som helst. Ja. Och sen plötsligt så tar det stopp någonstans. Eh, och det ser inte ut som att det gör det här än, men man får komma ihåg att eh, de här bolagen som Embracer köper, det är ju ingenting som man eh, som man liksom integrerar på något sätt, utan de här lever ju sina, sina egna liv mm. i, i egna små koncerner med en egen ledning som liksom förhoppningsvis vet vad man håller på med. Och, så. Ja. och det är ju en väldig styrka i den modellen. Det är ju som ett sorts, liksom, sorts Indutrade för datorspel. Ja. Men, men det, det finns ändå liksom en massa olika ledare här på olika håll i koncernen som mm. någonstans måste ta rätt beslut och sådär. Och det är ju inte Lars Wingefors som liksom är inne och kladdar i alla de här. Nej. Att, eh, det kan mycket väl hända att det liksom, någonstans så kommer man bet på något stort projekt. eller spel. I, I mean, för jag tänker det, också, det är ju en person som är väldigt framstående, Lars, i det här fallet mm. då. Han är ju också en stor ägare, mm. så det blir självklart. Uh, men det är väldigt sällan en one-man-show och det är väldigt sällan det kan hålla i längden åtminstone. Mm. Nu har han fantastiskt smarta människor i sin omgivning mm. som, som hjälper, men, uh, men det är också en sån sak man behöver hålla lite koll på. Mm. Så här, hur ser management ut? Och deras förmåga att fortsätta. Den här ja. och som jag förstår det så är ju de, ett, de är ju liksom ett väldigt light team som sitter i Karlstad. Det är ju en handfull personer. Liksom. Och, och börsvärdet nu är över 60 miljarder. Så att ja. Det är nåt enormt man har liksom förvärvat ihop. Här. Och, och, um... och fortfarande First North-noterat. Ja, det är lite festligt. Ja. Men, men, men det är ändå slående på något sätt att det som liksom det här bolaget var när det, när det kom till börsen för ett par år sedan, eh, Det har liksom blivit någonting helt annat idag. Då var det lite så här... Man, man köpte upp gamla, utdöda spelvarumärken och, och liksom man... Ja. Eh, man utökade distributionen på dem och man höll på och portade spel. Så här, något som har getts ut på Playstation kanske man gör till Xbox och lite sådana här små mm. meckande. Liksom. Det var ju så det började lite grann och det var liksom en, en väldigt... Eh, det var en väldigt effektiv verksamhet på sitt sätt, men en helt annan typ av affär än den man har idag, där man verkligen har blivit liksom en jättespelutvecklare med massa olika egna spelstudios. Ja, runt om i världen. Runt om i världen och, och sådär. Så att... ja, och, och det kommer vi in på lite mer, men eh, jag tänkte att vi kommer också sen kika lite närmare på, för när du gjorde den här analysen, eh, mm. då var det köprekommendation. Men vi kanske kan återkomma lite till hur läget ser ut just nu. Ja. Men jag tänker vi kan, eh, liksom, de siffrorna som du tog fram där och då, när du gjorde analysen. de får man ju någonstans skrota lite nu, ja. för en del har ju hänt. Men jag tänker ändå så här, du räknade då med tillväxt, en ganska kraftig tillväxt. Ja, och, och här är det mycket ett, det är mycket ett förvärv som, ja. som man hade precis gjort gjort i närtid då, som, som drar upp tillväxten i år. För att Organiskt så växer man ju inte jättemycket. Nej. Man har precis lättat lite grann på locket och börjat visa upp hur mycket man växer organiskt. Och man växer lite grann, men det är liksom inga 30 procent. Mycket kommer ju från förvärv. Här då. Och, och nu har man som sagt var adderat ett helt gäng nya förvärv som då, eh, ska in i den här kalkylen, då, som, som, om man liksom ska titta på det här igen. Då. Men, men ganska mycket, ska man säga, då. om man ser till liksom hur analytikerna tittar på det här idag ja. så är det en värdering kring... Ja, men det kanske är 20-25 gånger rörelseresultatet. 20 gånger det här jag skrivit upp här. Ja. Eh, och då är liksom, man får tänka lite grann så här. Man betalar 20 gånger vinsten, eller rörelseresultatet, för att liksom köpa en bracer så som det ser ut idag. Ja. Och så kan man tycka att är det dyrt eller billigt? Ja, det, är liksom, det är väl lite mittemellan. Det är varken jättebilligt eller, eller, eller jättedyrt. Men sen har man ju då den här ju den optionen att Lars Wingefors hittar på en massa smarta grejer. Mm. och Hur länge kan han göra det? Och hur, Liksom, desto större bolaget blir, desto svårare blir det ju att dra ut nya kaniner. Den här trollhatten, hela tiden. Ja. Men, men det har vi å andra sidan trott ganska länge nu, och han har liksom lyckats överraska. på den biten. Eh, så så det är väl lite så Man ser på det. Man, man betalar 20 gånger rörelseresultatet för bolaget idag och allting som Wingefors hittar på eh, framöver, det, det får man liksom utöver det. Ja. Men jag tänker att man behöver ju då ha lite koll på finansieringen av alla de här förvärven. Ja. Man tar ju de vinsterna man lyckas skrapa ihop idag för att liksom kunna hosta upp och betala, men det är också en hel del lån. Ja, och sen framför allt så har ju... Och här är också, har ju också visat sig att Lars Wingefors är väldigt skicklig. Då, för att, eh, han har ju verkligen använt sin egen aktie, som ja. har varit liksom förhållandevis dyr sett över tid, till att ta in pengar, och han har gjort det vid rätt tillfällen och, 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 och liksom, eh, har betalat många av de här förvärven som han har gjort med aktier. Så att liksom skuldsättningen är inte enormt oroande. Sådär, utan han har liksom lyckats vårda det här ändå genom att använda den egna aktien. Ja. Um, Men det finns andra exempel där man har gjort liknande och sen så plötsligt blir alla de här små delägarna inte särskilt intresserade längre att äga. Nej, då precis, kan det ju bli precis. Den risken finns ju alltid. För att de, de får ju då delvis betalt i aktier. Det brukar ju vara någon sån här struktur att att eh, precis Man kanske har en lock-up och sen kanske man har någon sorts tilläggsköpeskilling under något visst antal år. Men det går liksom inte att knuta, knyta upp de här entreprenörerna för att leva i framtid. Nej, nej. <laughs> Utan de, de kanske hänger kvar i tre, fyra år, Men sen, beroende på vilket bolag det är förstås, och vilken fas det bolaget man köper är i. Ja. Men sen finns det ju risken att, att någon entreprenör hoppar av här, och vad händer då? Det är en sån grej som man skulle kunna vara lite orolig för på ja. sikt. Då. Men, men, men det där har man ju liksom inte sett så mycket av än så länge. Nej. Så att, ja. Nej. Det är ändå en sån här risk att ha med sig i bakhuvudet. Absolut. Och jag tänkte I maj då, när du tog fram den här, då var det ju en ganska stark köp på den. Ja. och Nu har ju det utvecklat sig väldigt väl. Nya förvärv har jag delat på ja. balansräkningen. Men det har ju också adderat på i resultaträkningen, ja. Det vinst. Så att 20 gånger rörelseresultatet. Ja, jag skulle säga det är väl ungefär liksom där vi stod när, när, när den här analysen i maj gjordes. Ja. Så skillnaden är att kursen har gått upp ganska mycket, men sen har man också köpt fler bolag. Och, och, och som genererar kassaflöde? Ja, och precis. En, en liksom jätteviktig del i det, som vi säkert kommer in mer i när vi pratar andra spelbolag här idag, ja. är ju att man köper de här bolagen väldigt billigt oftast. Eh, onoterade spelbolag De har en helt annan prislapp på, eller, liksom, att köpa än vad Embracer har själva på börsen. Så, att, eh, det, det, så länge man kan liksom hålla igång det här maskineriet så, ja, det, så, så liksom, ja, man skapar man värde, då, i alla fall i så skapar man värde av att köpa upp de här billiga vinsterna utanför börsen och sen ta in dem. I, ja i racer. Liksom. Det gör att det här hela tiden liksom har växt in i sin värdering på nytt. Så att Det är liksom ungefär samma läge nu som, som det var när vi satte köp då. Sen vet jag inte om jag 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 kan inte säga om jag skulle upprepa köprad idag eller inte, men, men vi kommer säkert titta på det här igen ja. eh, inom kort så får vi se vad det landar i. Men... Och jag tänker, den optimistiska eh, kalkylen då, ja. den eh, likt nu, är den här Optionen på Lars Wingefors? Ja, den, är, den är ju liksom hopplöst svår att ja. kvantifiera. om man säger så. Det, det, det kan ju hända något jättelikt förvärv i morgon liksom, som bara helt ställer omkull alla prognoser. Det är väldigt svår att liksom, säga vad, vad den optionen är värd. Mm. Vi, är liksom, vi har ju skissat här på... på liksom, vi har ändå räknat på bolaget så att säga, på vanligt sätt. här. Men, men, men den här optionens värde är väldigt ja. Ja, men Så är det. Men om vi också då, avslutningsvis fokuserar lite på vad är den potentiella nedsidan. Det är som med alla serieförvärvare. Ja. Alltså att vi börjar nu se några dåliga förvärv som kan ändra sentimentet. Ja. Man får också någonstans peka på att det är väldigt många som har en ganska positiv syn till Embracer. Ja. Det ökar, liksom driver ju på det här momentumet. Ja, man ser lite grann... Nu har det ju, nu har det ju liksom varit såna här förväntningar på marknaden om att, att... Hur många förvärv ska Lars Wingefors klippa till med nästa ja. rapport och sådär? Och när, liksom, när man börjar räkna ut... När man börjar liksom, eh, räkna med sånt i förskott, då det ju liksom, Då, då sticker ju aktien iväg och kan ja. bli för dyr. Och kan bädda för lite besvikelse. Ja. precis. besvikelse. Och Sen som sagt så hänger, hänger det på att man liksom kan ha kvar de här grundarna i bolagen, att det inte börjar här Redovisningsfrågan var ju uppe. Mm. Eh, det är väl nåt halvår sen eller så nu. Eh, och det har man väl... Ja, Det kom ju ut nån sån här eh, för, en analys från nån sorts... Eh, inte blanka firma, men... men men som menade att eh, man har liksom inte skapat några fria kassaflöden och så där. Mm. Allting som man har liksom genererat i kassaflödesväg har man bara liksom petat in i nya förvärv och, och, och nya spel och så där. Men det där har man liksom ändå lyckats... Jag tycker man hanterar det ganska bra och, och liksom, marknaden verkar helt ha lagt det där bakom sig. Ja. Men, eh, men, men man håller ju på bra. med lite såna egna resultat. mot Man har något sådär operationellt ebit som man tittar på lite sådär mm. för att liksom... Eh, Försöka ja, sminka upp siffrorna lite grann. Liksom. Ja. Och, och det gäller lite grann att man, att man liksom, eh, köper det och inte tittar på det redovisade ebit. Nu ska de gå över 10 färre snart. Då, eller jag tror att det pågår en sån utredning. Och då, mm. då kanske det eh, slutar vara en fråga överhuvudtaget. Men, eh, men det men, kan ju också bädda för en viss förändring hur det ser ut finansiellt. Ja, precis. Men, men det är väl liksom en mindre grej. Men, ja. men hela den här förvärvsstrategin, liksom, måste ju fortsätta hålla att det här ska eh, funka. Liksom. Yes. Och när du då liksom, nu tar ett litet eh, kik på det här bolaget ett kvartal senare ungefär– vad, vad är ändå eh, din känsla kring det? Ja, men vi är ju, liksom, ju jättepositiva till ja. bolaget. och så där. Vi gillar Lars Wingefors. Han har byggt nåt helt otroligt. Mm. Eh, och liksom, det finns risker med den här förvärvsmodellen men, men eh, han verkar liksom vara jätteskicklig ner på... Liksom, varumärkesnivå. Han kan alla de här spelen och allt sånt där. Det finns liksom bra, goda skäl att tro att, att han är rätt person och, och leda det här. Så att vi är liksom positiva till bolaget. Aktien har ibland varit lite dyr, men det är ju sånt man liksom kan leva med. Så... Kvalitet kostar. Ja, men Precis. Och så kan det vara. Så att, som sagt, jag, jag kan inte liksom ge något nytt råd här och nu men jag kan jag definitivt säga att det är ett jättefint bolag. Ja. Och det här kan man liksom ha på en bevakningslista. Och om, om aktien börjar falla så, så kan man liksom plocka upp den. Mm. Men vi är helt klart liksom, vi är mer positiva än, än negativa här Snyggt. Vi hoppar på ytterligare ett spelbolag, Stillfront. Ganska likt Ja, det är på sitt sätt. Ganska likt. Man håller på mer med webbläsarspel, och mobilspel. Men konceptet har blivit på sistone ganska mycket detsamma. Man gör väldigt stora förvärv, och man har gjort dem väldigt billigt. Ja. det här har De liksom, sista ett, två åren här, så har börsen verkligen fått upp ögonen för Stillfront. Ja, och vi pratar ju, nu ser vi treårsgrafen här. Den är ju mm. över procent. Ja. Man har gjort ett par liksom jättestora drag. här. Man köpte något tyskt spelbolag som heter Good Game som liksom sex sjufaldiga intäkterna i ett svep. Och så har man gjort ett par köp här nu sista, sista året. Liksom, som, och Då har det liksom verkligen tagit fart. här. Ja. Men, men, men det, är liksom lite samma, det är lite samma grej här. Att man måste tro på, på att, att man gör rätt förvärv. här. Ja. Och från början så var det här lite... Det var lite liksom, de har lite mer finansiella personer som liksom har startat det här. och satt i ledningen. Och så där. Men, men det, jag tror inte att det gäller längre. Utan man verkar ha fått in ganska mycket bra kompetens även i ledningen, som verkligen är, liksom, kan spel. Just det. Så, att, så att man hittar rätt typ av bolag. Och ja. och det, och gör man någon form av transformering där från mobilspel till webbläsarspel? Eller den liksom... Ja, precis. man har gått mer och mer mot, uh, mot mobilspel. Mobil, ja. Webbläsare är ju, det är ju liksom lite så fulspel. Ja. De här Facebook-spelen och lite sådär. Ja, lite så där. Och, och, ja, det är liksom ingen växande genre. Men mobilspel växer, ju, men det är också väldigt hård konkurrens. Yes. Och du kikade ju på bolaget för lite mer än en månad sen. Ja. Aktien har ju tokrusat. Ja. Vi ska återkomma lite till var, vart ni står där. Men om vi bara kikar lite på... När du skissade på det här, mm. då hade vi de här typerna av siffror. Mm. Nu annonserar man ju bara för några vecka sen ett stort förvärv. Ja. Förändrade det ja, Inte så där fundamentalt i grunden. Men, men i princip så kan man väl säga... Man köpte ett bolag som heter Nanobit. Jag kan inte i detalj så där än. Men, men det adderar 120 miljoner till resultatet, som, som jag förstod det. Ja. Och, och liksom lägger man till det på det som de redan har idag, dag då, då, då kommer värderingen liksom ner lite grann. Och, och det, kan, och det kanske inte motiverar att aktien ska upp liksom 30 eller vad det nu har gått. Men, men det hjälper ju på vägen i alla fall. Ja. Och för De har ju samma struktur. Det är de här bolagen i koncernen som betalar möjligheten att finansiera framtida förvärv. Det ja. eh, är liksom likt ett Embracer. Ja, lite grann så. Och, och bolagen drivs ganska mycket självständigt. och Så, där. Ja. så att det, det är ganska samma upplägg. Och Kikar man då lite på Stillfront eh, mot några peers, både svenska och internationella, ja. liksom, hur står sig... Prisbilden? Ja, det här kan man väl säga då. Den här är ju en månad gammal. Då, och sen dess ja. har det det har mycket, men det man kan säga är rört att Stillfront och Embracer som, som är ganska lika varandra. Då, under den här månaden som har gått sedan vi publicerade vår analys, så värderas nu Stillfront och Embracer mer jämlikt varandra. Ja. Jag tror att, eh, tittar man på vad analytikerna tror så är Embracer 20 gånger resultatet och eh, Stillfront är 16. Mm. Det är liksom lite rabatt då på det här. Ja. Och det, det, Ser du någon förklaring till det? Eller? Eh, Jo men det är väl, jag tror att det I grund och botten handlar det nog dels om att, att det är just webbläsare och mobilspel. Ja. Webbläsare är lite liksom, på dekis, och, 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 och mobilspel är väldigt hård konkurrens. Embracer har liksom bara mer dataspel. Mm. Och, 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 och Lite bygger på att man i Embracer har den här liksom, nyckelfiguren i Lars Wingefors. Ja. Det, är, det är säkert några hack på multipen, bara det. Just det. Och Här har man inte riktigt lika framstående... Profil liksom, som vd, även om han också syns ganska mycket. Ja, men, eh... men det blir inte riktigt samma optionskänsla. kring det? Nej, eller? men jag tror att det där tänket börjar vakna till ah, okay. i, i Stillfront också. Ja. Men eh, ja, Vi har en vi har neutralt håll eh, på det här. Och det var ju för en månad sen. Den är fortfarande ganska neutral. Ja, det skulle jag säga. Ja. Så att, eh, vi får väl se. här. Vi, vi, vi kikar ju på det här några gånger om året. Mm. Och ofta. Så får vi se vad som är... Hur mycket den här bilden har ändrats? När vi dyker upp. Ja, för aktien har ändå gått ganska fint sen dess. Ja, ja, men det ökar ju också, eller gör ju aktiepriset lite dyrare. Ja. Även om man nu lägger på... då... Ja, det är ju liksom så här, det ser inte fasansfullt dyrt ut. Nej. 16 gånger rörelseresultatet. Det kan man inte säga. Ehm, och sen ovanpå det att, man, att det finns den här möjligheten att man kommer med något nytt ja. så, så det det är mycket det här att att Det bygger liksom på det här multipelarbitraget, att man köper någonting billigt som sen ska värderas upp. Och vi, är liksom lite, vi, vi är lite skeptiska kring det där. Ja. Det, förr eller senare. Det, det finns liksom skäl till att det ska vara på det sättet, men när man liksom köper för någonting för fyra gånger vinsten och sen ska det helt plötsligt, i princip bara genom att det har bytt ägare, så ska det värderas till 20 gånger vinsten, då, då är det någonting som är liksom koko. Ja, ja. Vi är inte helt sålda på det där, men, men det är liksom så börsen tänker nu. Ja. Så att, och Vågar man liksom skissa på ett optimistiskt scenario, Absolut. då ligger det liksom mycket i korten att de gör bra förvärv ja. och att de bolagen de har nu växer. Ja. Eller Hur ser liksom den organiska tillväxten ja, ut? Ja, jag har inte det i huvudet. Sådär, men, men det jag vill minnas är att de har, liksom, de har överraskat på uppsidan. så De har växt mer ja. än man hade kunnat tro, ja. även organiskt. Ja. Så att Fortsätter det, så, så kan ju det hjälpa till. men jag tror den stora... Nu hade man ju kapitalmarknadsdag här nyligen. Då pratade man om att man ska upp i 10 miljarder i omsättning till 2023. Idag ligger man på 3 miljarder. Ja. Så att, och, och, och här är det ju liksom förvärv som ska bidra med en, en, en stor del av det där. Ja. Så lyckas man med det här... Då... De har ju siktet inställt. Har rätt. Siktet högt upp. Ja. Så, att, så, att, så, att, så Det är bara att önska dem lycka till. och hoppas att de <laughs> och Om man då ska vara lite så här... Vilka risker som finns. det är ju... Att uppnå omsättningen kanske de kan lyckas med, men hur ser lönsamheten ut? framöver? Ja. Det är lite samma... Lönsamheten har ju varit jättebra, så att det är väl inte där vi ser störst risk. Men det är, det är, det är samma sak egentligen som med Embracer. Att man måste få de här entreprenörerna att liksom stanna kvar i bolagen och att det inte börjar liksom knaka i fogarna när de, ja. när de hittar på något annat. Det är, det är väl den stora risken. Liksom. Ja. Så överlag neutral mm. inställning till Stillfront? Ja. Vi och hoppar vidare till G5 Entertainment. Och här får man någonstans kanske toucha lite på historien. Vad är det liksom som hände här under mm. åren 2007-2018? Det är lite berg och här som man ser. Yes. De hade ju ett, eller har ska jag säga, ett jättestort spel som heter Hidden City. Det här är, ju, det här är ju mobilspel vi pratar om. Ja. Och de, de riktar sig mot kvinnor över 35 brukar man beskriva det som. Och ett sånt här spel heter Hidden City och det har liksom stått för en helt dominerande del av deras intäkter. Och här någonstans kring toppen, då börjar det visa sig att det där spelet verkar ha nått sin topp. Mm. Och historiskt har inte det varit så bra för mobilspelsbolag, när man har liksom nått den... Men de har ju ändå fler spel i portföljen. Ja, men det här har ju liksom varit... Jag har inga siffror direkt i huvudet, men det har liksom varit 60, 70, 80 procent eller av omsättningen. Så att, så blir det liksom dåligt, så blir det inte bra för bolaget. Nej. Men skulle man dra ut grafen lite längre än så... så, ser det så har, ut... ja, då har det, varit, eh, jätte, alltså, det har varit en av de bästa aktierna på, ja. eh, på börsen. Liksom. Och du gjorde ju analysen för ungefär en månad sen. Ja. Ja, då handlades aktien i 370 ungefär. Mm. Och nu har den ju hoppat ner lite. Vi återkommer till eh, vart ni står i det här. Mm. Men jag tänker liksom, när du skissade på siffrorna där och då Ja, då är det ändå en tillväxt vi pratar om. Ja. Det är ett bolag som mår bra och växer, men har någonstans då kanske fått lite växtverk. Eller hur, hur ser det liksom ut nu? Efter... Ja, man kan väl säga ungefär så här. Att, att det man har gjort då efter det här storspelet, som liksom har mattats av lite... Ja. Man, liksom, man har utökat liksom, satsningar på nyutveckling, lanserat en massa nya spel. Och några av de här börjar bita liksom, någorlunda hyggligt. Ändå. Det finns ett spel som heter Jules of Rome. som, vet, eh, som är sån här match-3-spel, som Candy Crush. till exempel. Ja. Eh, och, och, och det där har blivit ganska bra. verkar eh, Det har man liksom på gång, och då har man liksom lyckats vända tillbaka till tillväxt. ut eh, som. vad det ser ut som. Ja. Eh, Men man kommer liksom från ett lite stukat läge där aktien har varit pressad försäljningen var lite pressad och framförallt har lönsamheten varit lite pressad av de här satsningarna man har gjort. Ja, för jag att det blir lite intressant här när vi kikar på kvartalsdatan. Mm. Då kan man ju se ganska tydligt i omsättningen mm. att det började pika ut där kring 18. Ja. Och sen då, som du säger, har man ju behövt investera ganska mycket i att försöka mm. bredda portföljen. Men nu börjar ju omsättningen stiga igen men marginalerna är aningen lägre än man har befann sig ja. på toppenivåerna. Och det man kan säga här är väl liksom att jag tror Det som aktiemarknaden börjar se lite grann, och som man märker av att har ju aktierna har värderats upp ordentligt sista, bara sista månaden här nu, det är ju just det här hoppet uppåt. Här, att Man ser att nu har det liksom vänt. Ja. Nu har, liksom, det börjar växa igen. Man börjar tjäna pengar igen och man börjar liksom se framför sig att det här ska eh, liksom komma tillbaka till, till toppnivåer. Här. Ja. Men eh, där tycker vi nog att man tänker lite fel, för att det här är ju liksom, corona. Q2-kvartalet. Allt det digitalt äh, har ju gått som tåget. Mm. Och vi jämförde lite med hur, uh, hur marknaden som helhet har varit. Och då ser man liksom att uh, Jag tror att man växte med i storleksordningen 30 i Q2. Och, och, och det är liksom ungefär någonstans där som hela marknaden har växt. Mm. Alla spel uh, liksom globalt. Mm. Så det har varit ett enormt bra kvartal för mobilspel och för andra typer av spel. också. Så att, eh, vi ser liksom ett bolag som i Q2 har växt ungefär som marknaden. Men aktien har dubblerats ah, okay. under den här tiden. Då. Och där och varför ni också då har en negativ ah, inställning. Så då satte så... vi säljråd på det här. Och, och, eh, jag tror att det här värderas nu till omkring 25 gånger rörelseresultatet. Mm. Och det är ju väldigt högt för ett mobilspelsföretag. Ja. De brukar kanske ligga kring 8–10 mm. eh, gånger rörelseresultatet. Så att här liksom, kursen har kursen dragit iväg, och mycket på grund av, av liksom förhoppningen att nu kommer en ny storhetstid tillbaka. Här. Okay. Och, men... och vi tycker att det, det, det kanske kan bli så, men, men vi är inte liksom övertygade än. Men egentligen det jag hör lite är ju att det, det är ett ganska bra bolag som växer och, och liksom så, men det är aktien, det priset, som, är egentligen lite det som spökar. här. Ja, de har ju gjort det bra över tid. måste man säga. Ja. Och det som händer nu lite grann under ytan det är ju att- att man satsar ju mer på... Man har en massa nya spel på gång. Som mm. sagt, men också att man satsar mer på egna varumärken eh, så att man slipper den här komponenten av att man har en varumärkesägare som man måste betala en royalty för hela tiden. Och, och, och liksom börjar, man, börjar man tro på det här, liksom, att den här andelen ska bli ännu högre och högre framöver då kan man liksom se framför sig att då ska lönsamheten ska bli mycket högre. också. Ja. så att, liksom, Får man no någorlunda fart på tillväxten och, och, och den här... Liksom, den här lilla omskruvningen av affärsmodellen mot egna varumärken liksom, biter ordentligt, så, så kan man säkert tjäna mer pengar än vad man gör i dagsläget. Ja. Och Det måste man absolut tro på om man liksom ska gilla aktien. Ja. Men även liksom när man skissar på ett optimistiskt scenario ja, givet vart aktien står just nu. Ja. Då var den ju 370, för visst och nu skrev det här nu det men den är ju kring 360. Ja. Så det är inget jättetapp den har gjort. Det. Nej, och det, är liksom mycket, det kommer ner mycket till värderingen. Här. Ja. Ja. Vi tror liksom, man är någonting på spåren, men vi tror att marknaden har gått händelserna lite i förväg ja. Så att eh, vi ser inte varför man ska betala 25 gånger rörelseresultatet för det här, Nej. när inga andra mobilspelsbolag gör det. Att även i, nu är vi ganska konservativa i vårt, även i vårt optimistiska scenario, men, mm. men eh, vi ser liksom ingen uppsida här. Och Då förstår jag att den, det pessimistiska scenariot bakar ju också in. Då att Vad händer om det här inte tar fart? Ja, här ser Man liksom att man behöver inte räkna på särskilt mycket. Det, det räcker med att man får... Liksom, liksom tillväxten mattas av lite grann, och lönsamheten mattas av lite grann. Och, och multipeln blir mer i linje med vad ett liksom halvdant mobilspelsbolag handlas till för värdering. Då är liksom två tredjedelar av värdet borta. Det är som sagt, vårt pessimistiska scenario, det är inte vårt huvudscenario. Men det gäller att ha det i åtanke. Ja, men för att summera det lite. Där aktien befinner sig just nu, på de här prisnivåerna, något stretchad. Ja. I grunden ett bra bolag, men aktiemarknaden har kanske tagit ut lite för mycket. förskott. Ja, Detta är ytterligare ett avsnitt av Aktiesnack med Affärsvärlden. Fullt fokus på spelbolagen. Och med det sagt så är det dags för oss att tacka. Dela gärna i kommentarsfältet. Vilka bolag eller sektorer vill du se mer av framöver? Så får, vi, får jag dra med Daniel hit på ytterligare analystillfällen. Och sen eh, inte glöm att det finns ett schysst erbjudande på just eh, Affärsvärlden och den finns i eh, beskrivningen där du kan få schysta rabatter som Nordnet-kund. Med det säger vi tack för oss. Tack!